Ja, Centern verkar ha begravt frågan, men den är långt ifrån död. Det handlar om månggifte. Ska man få gifta sig med fler än en samtidigt? Då vänder jag mig till dig, Anna Rydberg. Vem är det du har med dig idag? Jag har med mig min man Niklas. Vi är gifta sedan drygt ett år tillbaka. Men vi har... Det räcker inte med honom. Under hela vår relation så har vi haft en öppenhet inom vår relation att vi har rätt och möjlighet att träffa andra. Gör ni det? Ja, så länge vi berättar det för varandra. För vår definition av otrohet är när man försöker hemlighålla någonting för den andra parten. Men skulle du vilja gifta dig med någon av dina andra partners? I dagsläget så är inte det aktuellt. Men jag vill absolut att man lagligt ska öppna upp för den möjligheten. Och vad tycker du, Niklas, om hon skulle vilja fria till någon annan kärlek? Jag vill att Anna ska ha möjligheten. Jag vill själv ha möjligheten. Men därmed inte sagt att jag någonsin kommer realisera den. Och jag vet en som har varit gift med sin partner i 15 år och nu står i begrepp att förlova sig med sin pojkvän också. Och som hemskt gärna skulle vilja gifta sig med honom. Var och lider. Just för att kunna få arvsrätt till exempel. Eller den juridiska tryggheten där. Men hur känns det för dig då när Anna sticker iväg till sin andra pojkvän? Eller om hon skulle ta hem en ny man? Jag har träffat Annas tidigare partner. Vill du leva ihop med dem under samma tak? Inte leva ihop med dem. Jag vill ha mitt hus. Där jag bor. Men sen om Anna åker iväg till dem eller inte. Det är klart att det var konstigt till en början. Men man vänjer sig. För att vi väljer att hantera den svartsjuka som ändå kommer upp. Elisabeth Sandlund. Du har skrivit en artikel om detta. Och tycker att det är problematiskt. Vad är det för fel om de skulle vilja gifta sig med fler än varandra? Alltså hur människor väljer att leva sina liv. Det gör vi på väldigt många olika sätt. Och det är en fråga. En annan fråga är vad ska samhället sanktionera? Och jag anser inte att samhället ska sanktionera månggifte. Det strider mot hela den kultur vi lever i, den västerländska kulturen. Det finns inget annat land där man accepterar månggifte i den kultur vi lever. Och det här tillhör ju, den här berättelsen vi har nu, det skulle ju, om månggifte verkligen blir verklighet i Sverige, så skulle ju det vara undantagen. Människor som så att säga själva väljer ömsesidigt att leva i den typen av relationer, vilket man mycket väl kan göra redan nu utan att samhället så att säga säger att det är samma sak som att vara gifta. De flesta som skulle hamna i en situation av månggifte, det skulle ju vara människor där mannen tar sin tredje hustru för att han börjar bli tröttna på nummer ett och två och så vidare. Och äktenskapet och den strukturen, det är till för att skydda de svaga. Och de svaga är de vi nyss talade om här, nämligen barnen. Och i stor utsträckning också kvinnorna. Men om man tänker i sak, vad är problemet med om du accepterar att de här liksom samlevnadsformerna finns, vad är problemet med att formalisera dem? Om vi säger att det skulle bygga på att alla i partiet godkände det så att säga, alla i den här gruppen var med på ett nytt giftermål. Ja, det problemet blir ju då till exempel barnen. Vem är barnens föräldrar? Det står i FNs barnkonvention att barn har rätt att veta vilka som är mamma och pappa. Och i görligaste mån uppfostras och växa upp tillsammans med mamma och pappa. I den här typen av relationer där det finns ett antal män och kvinnor i olika konstellationer, så det motsvarar på intet sätt det FNs barnkonvention säger. Och den säger vi ju allmänt sett att det är en väldigt bra grund för samhället. Hanna Wagenius skulle jag vilja vända mig till. Du är från Centerns ungdomsförbund. Jajamän. Och en av hjärnorna bakom det här förslaget som ju nu... Det är jag faktiskt inte. Kanske inte. Jag bara tycker om det. Men du tycker om det. Vad är det du tycker är så bra med det? Men jag tycker att det viktiga här är att samhället behandlar alla sina medborgare lika. Oavsett om man lever i en heterosexuell, homosexuell, monogam eller polygam relation. Så har alla rätt till samma samhällsskydd. Och de här andra och tredje hustrun som det hörs om här som skulle vara förtryckt... Hon är utsatt för ett mycket värre förtryck också genom lagen. Genom att inte ha rätt till det här skyddet som faktiskt äktenskapslagstiftningen ger. Om det är så att man skulle skilja sig eller om mannen skulle gå bort i sådana fall. Så jag tycker att det här är väldigt viktigt. Dels ur ett rättighetsperspektiv att alla människor har rätt till samma lagstiftning. Men också för att det finns kvinnor som redan befinner sig i den situationen idag. Men som inte omfattas av det här skyddet. Vad säger du om de argumenten? Alltså, det finns ju en inställning som är någon slags ultraliberal, att samhället ska inte lägga sig i hur vi organiserar våra liv. Och det gör ju samhället på massor med olika sätt. Och samhället har hittills sagt att
grundmönstret för familjebildning är en man och en kvinna och numera två män och två kvinnor naturligtvis. Och precis, det har ändrats. Ja, och när det genomfördes, när man genomförde först partnerskap och sen möjlighet till äktenskap på samma villkor som heterosexuella par, då var det just tvåsamheten som lyftes fram i hela den argumentationen. Då var det viktiga. Vi vill också leva i livslång trohet med en partner. Vi har precis samma behov som man och kvinna att få leva ihop. Så då var det viktiga argumentet. Och nu säger man att men det där spelar ingen roll, utan man får leva som man vill och samhället ska ställa upp på alla dessa olika varianter. Och jag tror att för ett gott samhälle så behöver vi stabilitet. Och stabilitet finns i tvåsamheten och i familjen. Du viftade där uppe. Ja. Jag tycker det är synd att Centern tog upp den här förslaget. Okay, jag håller med att individen ska ha den friheten så länge inte skadar den andra. Men personer jag pratar om, man som gifta med två fruar, de självklart skadar andra. Och jag känner en del av personer som har två fruar, deras man drabbar. Så du mycket. Känner människor som ja, lever jag så? Jag känner. I och det, Sverige det är synd att de, den här mannen eller skadar sina barn, till exempel när det gäller ekonomi och social. Det är synd att det är sant att ta upp den här förslaget. Det finns ju alla möjliga sorters familjekonstellationer där barn tyvärr far illa. Det gör de även i monogama situationer där det bara är en man och en kvinna. Och det vi måste ha i samhället då är det ett sätt att hantera det och se till så att de här barnen hamnar i en situation där de faktiskt mår bra istället. Det handlar inte om att förbjuda människor att leva på olika sätt. För det är inte förbjudet idag att leva med flera partners. Jag vill bara säga, hur har ni kommit överens i det här förslaget? Vad vill ni se i den här månggifta? Eller utifrån vilka perspektiv? Ja, vi i ungdomsförbundet driver helt enkelt frågan att så länge det handlar om vuxna samtyckande människor så ska de ha rätt att gifta sig. Och jag tror också att vi behöver uppdatera lagstiftningen kring barn när det gäller sånt här. För redan idag när det finns familjer där barn kanske växer upp med mer än två föräldrar så hamnar de i kläm när det händer någonting i de relationerna. Och man förlorar rätten till någon som man har upplevt som har varit en förälder under väldigt lång tid. Och det är jätteproblematiskt tycker jag. Britta Sylvana och Agneta Ogebratt, ni lever sedan decennier tillbaka med Hans Scheike. Ni delar hus och vardag, kanske ett av Sveriges mest kända polyamorösa förhållanden som man brukar säga. Hur har det varit? Det har varit oerhört utvecklande och oerhört berikande måste jag säga. Det har betytt fantastiskt mycket för mitt liv. Och genom det liv vi har levat så har jag också kunnat komma Agneta väldigt nära. Vi har utvecklats tillsammans och jag måste säga att det har gjort att jag har mognat som människa och jag vill det. Jag tycker att vad som kan hända i ett parförhållande, jag har levt i det också, det är att det blir en stagnation, att det blir en slags tristess. Och det visar ju också att det finns rätt mycket skilsmässor i vårt samhälle. Hur många måste man vara för att det inte ska bli tråkigt? Nej, men bara att man är som vi tre nu. Jag har varit flera förut också. Så blir det ju alltid en dynamik. Det blir ju det. Det blir en större dynamik när man är flera. Men hade ni velat gifta er? Ni kan ju leva så här och ni har bevisligen gjort det. Ja. Skulle ni vilja gifta er med Hans? Ja, det hade vi gärna velat göra. Ett tag funderade vi på att vi skulle giftas och skiljas allihopa så att vi fick samma namn åtminstone. Men då blev det ju lite orättvist med den som gifte sig med honom sist. Då blev ju den kvar. Men det där med orättvisan och så, alltså hur har ni, man undrar ju, alltså hur har ni gjort, ni lever ju, det är ju inte så att ni har gått iväg till en älskare någon annanstans eller en pojkvän eller flickvän. Ni har delat hus. Hur har de liksom gjort med sex genom åren? Har det varit varannan kväll eller hur gör man? Ibland. Nej, men det har fungerat väldigt fint. Men det är klart att det har funnits svartsjuka. Men jag måste säga att för min del, det har gjort att jag har varit tvungen att bearbeta den. Och kommit fram till att släppa den. Jag kan inte säga att min svartsjuka är någonting jag värnar om. Det är en sjuka som inte har känts bra. Och det känns fantastiskt tycker jag att komma fram till en djupare kärlek, en liksom generositet, en glädje i att se att det är fint med Agneta och Hans och att det är fint med andra kvinnor och Hans. Och så. Alltså de här orden bara för Elisabeth Sand. Djup kärlek, respekt, livslångt förhållande. Dynamik, det är ju oerhört vackra ord. Men alltså, för det första så kärlek är ett livsfarligt begrepp för att det finns också det finns
underbar kärlek och det finns också förtryckande kärlek. Och jag är säker på att ni har det alldeles utmärkt på det sättet. Men man ska inte att slänga sig med ordet kärlek och säga att det är bara kärlek. Det är kärleken vi ska ha till varje pris. Det finns också kärlek som inte är bra. Jag kan också tänka att detta med dynamik och omväxling, det tror jag väldigt många som lever i parförhållanden, livslånga parförhållanden, kan uppleva tillsammans med den man lever med och tillsammans med andra människor. Alltså det kan inte vara så att man då måste vara gift med flera, för att jag har varit gift i snart 40 år med min man och jag tycker vi har jag kan också tala om dynamik och utveckling och öppenhet mot andra människor utan att jag därför känner att jag måste ha en kar till. Alla behöver ju inte ha flera. Bahare Andersson, du är väldigt starkt emot den här idén av lite andra anledningar. Alltså jag är väldigt stark emot att legalisera. Jag är inte alls stark emot själva principen. Folk ska ha ju rätt till vilken kärleksrelation de vill ha. De ska kunna ha ju flera partner, så det ska de göra det. Det är att legalisera detta jag är emot det, för att jag ser ju konsekvenser av det. Vad ser du för konsekvenser? Alltså vi lever inte i 60-talet. Vi lever i ett mångkulturellt samhälle som vi har byggt tillsammans. Inte bara Sverige, hela Europa. Och detta kan utnyttjas av allra värsta fanatiska patriarkala grupper att kunna leda en polygami med den sorten av en man och fyra fruar. Och detta jag är väldigt emot det, för att jag vet att de kvinnorna kommer att bli väldigt, väldigt utsatt för förtrycket. Och det finns ju en annan konsekvens för detta. För den bilden av att de kommer att utnyttja och få den lagliga rätten för att kunna skaffa fyra fruar kommer att väcka misstänksamhet mot den religionen som jag tillhör. För att den tolkningen som jag har av min religion, islam, säger inte att en man ska ha fyra fruar. Och för mig finns inte bara en tolkning av islam. Och detta kan väcka och bli väldigt större invandrarfientliga krafter som vi har ju här. Och bli en fientlig och misstänksamhet mot min religion. Hanna Wagenius, är du naiv? Har du tänkt på allt det här? Precis, det var lite det jag tog upp förut. Jag tror ju att de kvinnor som redan idag lever i en sån relation, för det finns såna relationer i Sverige, även om alla äktenskap inte är juridiskt giltiga här. De kvinnorna är i en värre situation när de äktenskapen inte är giltiga, därför att då befinner de sig i en mycket större ekonomisk utsatthet. Om det är så att man är beroende ekonomiskt av den här mannen, men äktenskapet är inte giltigt och han väljer att gå ifrån den, då har man plötsligt ingenting. Alltså du ska ge laglig rätt till den mannen att skaffa tre fruar till. Han har redan en laglig rätt att leva ihop med de här tre kvinnorna och att kanske ha en religiös ceremoni bara, men inte en juridisk. Men det som du gör, att vi muslimer, vi ska kämpa för att kunna komma ut från den medeltida bilden som många ger till oss. Vi ska verkligen ta bort detta. Vi vill inte att det ska vara den lagliga rätten att ge det. Jag har bott eller född och uppväxt i ett land som polygami är lagligt. Där man kan skaffa fyra fruar. Jag har träffat dem och jag vet vilket utsatthet de lever i det. Så att jag kommer absolut inte ge min samtycke att detta ska komma och utsätta den minoritetsgruppen ännu värre. Är det att de blir förtryckta? Ja, de blir förtryckta. Men de kan väl lika väl bli förtryckta om de lever med en, om det är en kvinna och en man. Men, och då har de inte varann att stödja alltså sig jag mot måste henne. Bara alltså påminna er att Uppdrag granskning har gjort en fantastisk program, Imamernas röd. Har ni inte sett den kvinnan gång på gång har gått i alla moskéerna och sagt att min man har gått och gift sig bakom min rygg. Han misshandlar mig, jag vill inte, jag är så svartsjuk, jag kan inte acceptera den andra fru. Men de har ju sagt att ja, det kan du inte säga någonting emot det, för att vår religion tillåter honom att gå och skaffa andra fruar. Vad säger ni? Det är inte, varför vi kvinnor kan inte ha ju fyra män? Det är bara män ska ha fyra fruar. Nu är det många här. Situation som finns redan idag med den lagstiftning som finns idag. Poängen med att ha en lagstiftning som tillåter vuxna och samtyckande människor att ingå i flera relationer, det är ju att alla också måste samtycka. Är man den första frun och inte tycker att det är okej
att ens make tar en till fru, så ska man kunna säga nej till det. Då kliver jag av det här förhållandet i sådana fall. Och det finns jättemycket vi måste jobba med kan vad gäller värderingar. Nej, om man kommer, alltså, nej, men det är det som är problemet. Men det problemet finns ju också i monogama relationer, att människor blir intvingade i äktenskap. Och då måste vi fokusera på det. Vi måste fokusera på kulturändringar. Men kanske kan Centerpartiet fokusera på de 70 000 ungdomar som vi har, att de kan inte ens välja sin kärleksrelation. Det är en livsfråga för mig om polygami. Kan inte politikerna satsa på dem? Vi har ju 5 000 ungdomar som dör varje år enligt FN på grund av att de gör någonting fel mot de hedersnormerna. Kan vi inte satsa alla resurser att leva rädda livet på dem? Ja, men absolut. Kan vi prata om polygami däremellan? Vi måste kunna göra båda. Ser ni detta? Att det laglig polygami här kan ge rätten till mannen här, att jag måste skaffa få höra fyra vad Anna fruar. Säger som när men du får är det beskriva så. Äktenskapsbalkens roll att reglera de här förtryckta kvinnornas rättigheter, eller är det samhällsapparaten i övrigt som ska gå in och försöka hjälpa dem? För vad jag menar är att vi måste öppna upp för en möjlighet att folk som faktiskt älskar varandra måste kunna få gifta sig och ha den juridiska rättigheten. Sen att det är ett system som kommer utnyttjas. Ja, men, det sker kan, ju det kan sker du garantera kan du garantera rättigheter till de gruppen som jag pratar om? Så visst, vi kör på tillsammans. Den svenska äktenskapslagstiftningen är ju ömsesidig. Vilket även innebär att känner den här kvinnan att jag vill inte leva tillsammans med den här mannen och de här tre fruarna, då är hon samma rättigheter att gifta sig med en annan make. Vi har 70 000 ungdomar som har inte samma rättigheter som de andra svenska har. Så vad har vi gjort åt dem? Det är en helt annan fråga, för det är skillnad på religiösa månggiften. Stort tack allesammans för att ni kom. Stort tack för att ni tittade. Om en vecka är vi tillbaka, och då är ni det också.